ingen annan kan hjälpa dig som Gud kan. So stand with the Lord. Så stå med Herren. And you will receive his help. Och du tar emot hans hjälp. Oh, Pastor, I don't see you. Maybe if I see him, I can hold on to it. Look here. Men pastor, jag ser inte honom. Men om jag kunde se honom så ska jag hålla fast vid honom. Han är här. He's the one that can hold you. Han är den som ska hålla dig. And he's going to do that. Och han kommer att göra det He's också. already doing it. Han gör det redan. He will not leave you. Han kommer inte att lämna He will dig. never forsake you. Han kommer aldrig överge dig. No matter what you go through. Oavsett vad du går igenom. Trust him. Lita på honom. Leave the worries. Låt honom oroa sig. You will do the trusting. Och du ska lita på honom. Till the end. Till slutet. In Jesus' name. I Jesu namn. Are you with me? Yes. Listen, this thing you'll be reading now is about you. Det här som du läser nu, det handlar om dig. Jeremiah chapter 1 verse 4 to 5. Jeremia 1, vers 4 och 5. This is where you know that omniscience knows about your life. Det är på det här sättet du vet att Gud verkligen känner, han som allvetande känner till. I don't need to know about your life, Jag behöver inte känna till but I dig. know the person that knows about your life. Men jag känner honom som känner ditt liv. That's why I know about you. Därför vet jag hur det är med dig. Hallelujah. Amen. Oh, the pastor. He said exactly what is about me. Den där pastorn, han sa precis vad som It's gäller because dig. I'm working with the one that knows about Det you. är därför att jag arbetar med den som känner dig. And he's the one that is speaking through me. Och han talar genom dig. So he's speaking to you. Han talar till dig. Take it from him. Ta dig från honom. Stop troubling yourself. Och sluta bekymra dig själv. Stop troubling. Sluta bekymra dig. Rest yourself in him. Vila i honom. Take all your trusting away from men, Ta woman, authority, system. Put your trust in the Lord God Almighty. Sluta förtrösta dig på systemet och allt sånt där. Sätt din förtröstan på Herren Gud och hans släktingar. Everything will fall, but the Lord will stand. Han kommer att fallera, men Gud kommer att stå. In Jesus' name. Jesus namn. Can you just read that one with me? Du läser Jeremiah? det med mig? Jeremia. The word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation. Oh, Herrens Jeremiah. ord kom till mig, han sade, innan jag formade dig i moderlivet, utvalde jag dig, och innan du kom fram ur moderskötet, helgade jag dig. Jag satte dig till en profet för folken. Hallelujah! Amen. Before you were formed, Innan du formades, He knows you. så kände han dig. So before I was formed, Innan jag formades, He knows me. så visste han vem jag var. yes. He knows you, brother. Han känner dig, broder. And He loves Och you. han älskar dig. If He can knows you, He loves you. Om han vill känna dig så kan han också älska dig. He has not known you to destroy you. Han känner dig inte för att liksom kunna förgöra He dig. said Jeremiah, he said, I know my touch to you. Det är samma som man säger senare i Jeremia. Vet väl It's vilka a good tankar jag har för touch. er. It's a good touch. Goda tankar. It's a good touch. Goda tankar. To give you an expected end. Men ge er framtid och ett hopp. Mama. I said, He knows you before you are formed. Han känner dig innan du ens formades. Someone knows you before you are formed. Någon som känner dig innan du ens blev And you don't know formad. the person. Och så känner man inte You need to know honom. the person. Men honom behöver vi It's the känna. person you need to know. Det är han som vi If behöver there's känna. anyone you need to know in this world, Det är någon vi behöver känna i den här it's the världen. one that knows you when you Så är are det formed. han som kände oss innan vi kände. Hallelujah. Once you know the person, everything is settled. När du känner honom då kan allt slås till ro. If he can know you when you are formed, Om man kan känna dig när du then he blir knows formad. everything you need. Då vet han också allt vad du See, behöver. the science knows everything. Han är allvetande. Han vet Oh, allt. Pastor, then why do we have all this pain? Because he knew and he has made a way out. He said, no temptation, no problem, no trial comes to us that is beyond our capacity. And he has made a way to come out of it. Men vi har så mycket plågor och mycket som vi går igenom. Men det är just det du gör. Du går igenom det. So walk with me and let us get out of this situation. Han hjälper dig ut ur situationen. Amen. Walk with me. Gå med mig. As we walk with God. När vi går med Kristus. Please say, emulate me in Christ, says Paul. Paulus sa, se upp till oss i Kristus. So walk with me in this journey of faith. You will see we are coming out. We are
coming out of this, all these Så challenges. gå tillsammans med mig i denna trosresa så ska du få se att Challenges will bow for you tonight. utmaningarna ska vila sig för dig ikväll. Once you recognize who you are to recognize. När du känner igen det som du ska känna Many igen. of us went and recognized our husband, our wife, our government. Look, the load is getting over the government now. The government also needs help. Många säger att de ska ha hjälp från myndigheten eller från mannen eller från hustrun eller annat. Men vet du, det är så mycket tyngd redan på myndigheterna. De behöver hjälp. So stop putting our trust upon the government. Så sluta förtrösta på Let's help regeringen. the government. Let's bring them back into the Lord. Låt oss hjälpa dem och komma tillbaka till Herren. Because it's human being that are government. Demon crazy. Det är människor som är satta att vara regering. Let's cast out every demons from our government all over the world. Låt oss kasta ut alla demoner från And let them regeringen. bow for the Lord God Almighty that reigneth. Böja sig för Herren Jesus Kristus. Then they will see a way out of their mess. Då kommer du se en väg ut ur alla bekymmer. It's a mess. Yes, it's mess. Du säger bekymmer eller mest You said there's no God already. There's nothing you. There's no you also. Får inte Gud finnas där så får inte vi heller finnas. You are envying God. Hello? Then there's nothing. You are nothing. Your kingdom is nothing. Your tenor is nothing. Nothing to write about you. Om man inte har Gud så finns det inget gott man kan skriva om. To make a record is to God elevate God. historia. För att kunna få ett gott rykte och en god historia ska du lyfta upp Gud. Go back into the record history. Gå tillbaka i Those historien. leaders that make it are they that recognize God. Ledarna som har klarat det i historien, de har erkänt Gud. All the remaining who are forgotten. Men många andra, de är bortglömda. If you want your kingdom to be recognized, restore God into the land. Om du vill att ditt rike ska bli upprättat så se till att gå And tillbaka then till God Gud. will establish your kingdom forever. Då kommer Gud etablera ditt rike. Hallelujah! He's speaking to us also. Han talar till oss. Restore God, omniscience into your system, into your thinking, into your step, into your home, into your family, into the school, into every system. Then you will see God will elevate you. Ta in Gud också för dig. Du, i allt det som du gör, i skola, i arbete, i var du än är någonstans, så kommer du se att Gud lyfter upp dig. But say, whoever elevates me, I will elevate. Men Gud säger, den som lyfter upp mig ska jag också lyfta upp. But whoever disgraces me, I will disgrace. Men den som Whoever honor me, I will honor Den som him. ärar mig kommer jag ära. Whoever dishonor me will be dishonored. Den som, yes. But if you say there's Den no som God, sviker mig, you den say ska there's inte no ära God, mig. and then there is no you. Om inte Gud finns, så finns inte du heller. Hallelujah. Amen. Do you know it's God that formed you? Vet du om att Gud har format dig? Oh, it's my dad and mom. Nej, inte min pappa och min mamma. He said it. He's the one. Before I formed you in the womb of your mom, I know you. Men det är han som gjorde det. Innan jag formade dig i din moders liv så kände jag dig. So when you know who formed you, När du vet vem som formade dig, you will know who you are to cling to. så vet du också vem du ska hålla fast vid. Amen. Halleluja. Hallelujah. Before you are born, I sanctify you. Innan du föddes så helgar jag dig. You have been sanctified. Du har blivit helgad. Pastor, yeah, but I have been getting problems. I've been sinning. Yes, stop sinning. Get out of it. Men jag har börjat se lite olika problem. Ja, men sluta synda och kom ut ur det där. Maybe you don't know you have been written a wonderful billions of check, of chrono, of dollar, of pounds, but you have been suffering and been managing. The day you get to know and the check was given to you, will you not go and catch it? Yes. Om du hade fått en check där det står i alla olika valutor och du inte visste om att du hade det och du lever där i fattigdom, men helt plötsligt en dag så hittar du den där checken. Skulle du Will inte you gå och not läsa go in and det? catch it straight away? Skulle du då gå och Oh, sorry, this is Saturday. Oh, the bank is closed. Tomorrow morning or Monday, you will be the first one there. Om han hade varit stängt idag så hade du sagt, ja men jag är där first thing in the morning. Let's laugh. Little bit in the presence of God. Oh, excuse me, sir. Och ursäkta mig. Let me just check whether it's true. Somebody told me this check is it will turn my life around. Men de sa att det här kommer att vända upp och ner på mitt liv. Please check it. Alla, kolla där.